Om du inleder golfrundan med uppvärmning i kombination med fysträning ger du dig själv möjlighet att kunna prestera optimalt från första slag. Du presterar helt enkelt bättre när kroppen är varm och förberedd och du minskar risken att drabbas av skador. Bra fysträning hjälper dig att vara skadefri, slå bollen rakare och längre. Du behöver också kunna känna och samordna alla kroppsdelar för att kunna svinga klubban fort med låg ansträngning. Den golfspecifika koordinationsträningen hjälper dig med ett effektivare rörelsemönster så att du kan stå stark och stabil i uppställningen och svinga golfklubban med bättre teknik på banan.